Ja, jeg drømte i natt at jeg satt, jeg var passasjerer i en bil, kørte vi en eldre mann til Havnar. Og dette var en eldre pener med, men så begynner jeg knapt å snakke om sodomittarna i landet. Sodomittarna i landet. Dette var altså i framtiden. Nu kunde det knappt en vujast og alt dette forskjellige. Det var kommet i jøkken, det forstod jeg, som han snakket i. Men det var et eller annet, anker andre ting som de ikke hadde rett til. Og det var for gale, det måtte i øyne komme på plass, og bla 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 bla. Det var så rævlige sintudømmen, altså. Og han truste vis ned. Og jeg satt her, og jeg tagte, varst du kvøy, varst du hva det var for en huksa, det var lukka for at det bare tia. Du sier man nekka, så kommer man bare i tropløygar. Nu var det kom i jøkken, nu var det du varst alt det her. Nu var det her, det var lite man kunde gjøre. Sier man nekka, så får man bare fangsel i loksjort. Man blir bare refsauer. Og jeg kan ikke bygge nu, og så har vi hukset meg til. Hver egentlig kamperen og i ødelsen her? Han på landsbasis, eller han i okkara hjärsta? Ta kunne brøyta launar fra det til dags. Så alt tapt? Nei. Om du brøyta launar, så det bare brøyt launar. Og nei, den egentlige bardagen, den antallige bardagen om hjärsta tja kvarjun og øynun. Hvis jeg gjør vi etterfyr du, og for jeg øktast at det sataniske heimsstøyre som i ferdig å røysa seg, New World Order, til det som støyre røtlun. Det en elita som infiltrerar og pressar i jøknun, og som øyer tar stål mediastånarna i Europa og Amerika og Matland Heimen. Rupert Murdoch og fyrar. Hoverutger som øyer atlet høyt vårt. Det store bløyen og alt det der. Det bare nekker helt fag fyrar. Og tar alle Knights of Malta, og tar jesuitter, og tar Bilderbergers og alt det her. Det en sånn elita som øyer alt. Og tar atter limer i Hagre klubben som arbeider for New World Order. Det en hemmelig agenda, faktisk du slår i 100 år. Det går helt atter til Babylon, skal jeg si det. Og det det som frimurar ordaner arbeider for. Det skal gjøre av at det finnes flere av de løyende i fargen som akkurat uesen her. Begge i Bøyran i havn, så sannelig en annakvar mever. Og annakvar mever i landstøren løsen. Som templarer og ditt og datten. Nå, det ikke det som skulle komme inn, men det var det. Det var det der Ja. Men Nei, kampen om hjärsta tja ter og hjärsta tja mer. At vi skulle øktast godt og djeva honom rett. Han sier til synd ta i med og ligge ved mannen. Og til marsje som indikerer til han. Les Romerbrevet 8 til å sitere oendelige ferier. Til marsje som indikerer til at menneskene er ferdig i strykene. Hon vust til at hon oppgiven av gode. Nu hun vær til deg.
Hon ville ikke tilbya god, hon vente god til bætje. Og tog gav god deg opp. Det kom til et marsk her som god bare gav deg opp. Han rønt nok, han rønt så nek etter dem. Jeg finner ikke deg, jeg venter om. Men til herde av som gjørst du, men det ber jeg vidt, jeg hadde kun lukket det god. Men så fører det ut. Og han gav deg bare opp. Og han gav deg iver til at atterkastelig sinne, til å virke hæsa loder som ikke sømelige. Så at enda kvinner tar av brent ut vårt skifte naturlig omgången ut vidt han i møte natturene. Hva er det? Jo, kvinner vi kvinner. Til møte natturene. Fullstendig an møte natturene. Og enda mennene, også mennene, ja. Brent og gynsund i kvarmøte i øren og alt det her. Hatt er sint. Hatt er en forbannande sint. Hatt er vel marskje som indikerer i til at mennesker har kommet i den strikene, ta i god dømte heimen av døven Noa. Og hatt er vel øyne marskje som han sa, ta i god tunte bojen om Sodom og Gomorra. Det var akkurat hatta. Det var akkurat hatta. Og det er akkurat hatta vi kommer til nå. Det er hatta som det trøsta vi alla tøyna. Jeg lusler ikke ett fjallmillene møyra. Jeg tenkte ikke det av viku, øyne fra vikene, fyrsten på det er bare lukka. Men som regel er det akkurat her, knapplig så er man så irriterer av den lorste, man bare slett ikke det. Jeg har slett ikke bruk for å høre det her. Jeg har bruk for at øttast god. Jeg har bruk for at vaskast av hans åre. Og ikke missa at han godsøttan i hevet. Ikke missa saltet, ikke slakna, ikke djevast at øttast god, mer enn all heimen, altså, mer enn hver som helst. Mer enn landstyre, mer enn tingje, mer enn alt. Ta i landsens lauer for å strøye med Guds lauer. Så fylgjer vi Guds lauer, altså. Så vi sier at vi vet at ja, vi vet hva tekra lauer sier, men vi har altså en hakre lau. Det er god som lauer. Men han kommer å døme tekkuna, så han kommer å døme allan heimen. Og de som misbrukar seg selv i mannkine, at det er seksuelt, til at begge tingene som standa åren til er også seksuell. Kvinnolater, det er transvisitter. Og point åren til hårdomsfremgjærer. Så du sørst, han slår tøvnan an, han sier hårdomsfremgjærer til hårdrivarer. Kvinnolater til sin langkur. Og så sier han, tar som misbrukar seg selv ved mannkine. At det er altså 4,6 4,6 ja. Og så skal det bare gjerast til pent, og skavast til diver, og kallast alt mulig, spes fynd i nøvn. Hatt det tremanskaper, hatt det sint, ikke hva det er, eller ikke pekt i det. Og et annet som jeg vil lukka nevna til at vi det for å komme her til altså, bare noen halv få år i framtiden at alle Vesterheimen, USA, Europa og de rike landene, de er færre knappt å få avhåndelige lauer, altså. Som det er langt å gjøre så klare, det tar lengst som mye der. Nye i ES og senaten i USA, til bare når skulle vi køre til versk, du vet. Avhåndelige lauer, altså. Og det er veldig som sett fram som oppom Guds lov, altså, oppom Guds, alt som er god, Gud skal fullstendig ut, og så er det sånne humanisme-lover, du vet. Toleranse og alt det forskjellige. Og det sier til at han ikke er sint. Ja, man tror ikke god. Man tror slett ikke god mer. Ja, her hopper vi altså av. Og her må vi bare loja om så skal være. Og så får jeg til å komme oss når vi en liten chip inn i håndene.
Det är bara 4-5 år fram i framtiden. Så kan det knappt lätt kämma till jag ska se där. Nej, jag tycker att vi må vara klar till att anta att flytta. Det var inte att flöjde klar till, Jerry så klar till dömes i USA till sälja husen, sälja alla sådana åkner och köpa bara campingvagnar. Och färra sig bara till Sydamerika, till Afrika, till Väst. Skräva bara till samma som det kunde och så färra det bara. Akkurat som Abraham, du veist, så byggva det bara, og så det tar heim bara en husbiler, altså. Ja. Og så lever man bara för Jesus. Altså, det är inte bara för att leva här, men det är för att färra ut och vara tro på det, alltså. Simpelt den. Man väljer simpelt den god fram heimen. Man säger det här, vad skvätt. Hetta vil slett sjá ein pastor av mig. Jeg vil slett vera ein pastor av sin mor. Slett ikkje. Øysten til at tar sjúkja til i USA. Var som det hadde hørt om alla så FEMA camps der byggt der i. FEMA camps. Det er konsentrasjonsleirar. Risa vaksna konsentrasjonsleirar. Så kunne ta flere 100,000 folk. Og store stakkar av plastikkiston tar planlegge en utrønsan tar planlegge å sette omkring lover i versk det kallas for martial law undantagslov til på en måte en kruksstøva men det er en fullkomligt opphevelse av alle loven som har vært og man får brøyte alt. Og det har vært så nazi-luknande. Det har vært nazista-luknande. Og så knappt han skulle ødle tjøkken sånn kontroll til vårt, og så var du spurningar om du ganger vi på avs ting. Og gjerst du ikke det, så det inni fangslivet der. Og tar spurningene vera nemlig om allt det där vi toleransen och homofili och allt det forskjelliga. Här är du en kristen så kan du bara halta vid Guds ord. Vad kan du ta åter så du är något gott. Så du är något sannolikan. Ja. Och det må man alltid göra. Det är kampen. Det är den egentliga kampen. Tar kunde smuja kaffe lower där vilja. Ja, det är öjligt. Men färdel till hjärsta vet du. Först du att nicka till det att det först du att öttast landsens lower, häsar sataniska landsens lower, satans lower. Först du att öttast satans lower ta möjligen Guds ord. Så är ditt hjärta knäcka. Så är Satan vunnit här. Han ska inte vinna mer. Och aldrig stod. Och därför att komma här till andra kurs, alltså tala du ut, så blir du meldt av och så blir du bara sätta fast du. Och vi som kristen, vi kunde inte leva i Sodom och Gomorra och bara tåla det. Vi kunde inte leva i Sodom och Gomorra och inte pynast i akkurat rättvisesval, akkurat som Lot. Det ständer om Lot. Han pyntes i sin rättvisesval. Av de lovleisesverskene som han sa fra det til dags. Hva var det? Sodomi. Men vi mannen og kone vi konen. Åpenlust. Og det ble bare, det eksploderer bare, det koppet jeg også. Knapt ble vært det som var akkurat det han skulle være. Annus fäkst du till att kukku tjökn galler. Inte anna.
Ja, här kommer farliga tojer över alla Västerholmen, faktiskt över alla hjörna ska jag säga till kon. Helt extremt farliga tojer. Och man har sett den här var löjve och i tranon alltså. Simpelt den. Ja. Ja, men vi tar givet Jesus jokra löjv. Och ska det kosta till att vi skulle fångsel och kanske dräpas långt fram i framtiden eller när som helst. Ja, så må det bara så vara alltså. Så må det bara så vara. När jag har funnit onkel ut i näten till en trupor och hans familj, han heter Brother Joseph. Och det här var i 40 år har han bara färdast, inte 8, så bara 8 husbilar. Han har varit runt, han var ju i India och Kina och också i Italien. Nu är han i Sydamerika. Han vill inte säga kvar en land och kvar en boje, men det bygger så här. Och arbeta bara, här som det kommer så prövar folk arbeta vårt. Onkel bandagar eller passa onkel kreativ akkurst. Bara akkurst och ett halvt år lockshort. Och det här var en husbil. Han har en kone och barn och det har också adopterat och barn. Och det livet bara för Jesus, det tar jag lov att vara vittner för Jesus. Och här som det är och här vittnar dig, det är prätika, det är gänga hor till hor, och hälsa på folk är bara vinnarlig och be för folk. Det är snack om det att han säger att han har lagt händer av folk och faktiskt folk och i 100-årstallet bara blir grötta så. Ja. Och gå till försöksdagen och jag 40 år. Och det var ångan till sätt sig skuld, ångan skildarna krävna. Och gå till allt i försöksdagen. Och det är inte arbetat fotla till bara så såna halvande eller akkurst fyrfallandet dåst. Men livet spärsamliga som man säger. Och ångan köpt nytt, allt köpt en bruktan husbil som är rymliga gåvor, 8 han i nökrar. Och så har det livet för Jesus. Och jag sitter lust efter tajmen, alltså, det är som att dricka av en klarare kält alltså. Man blir ordentligt filter, man sitter bara vid taren i egen när sagt. Och det är bara ett runkande amen, hatt det här är det, hatt det här som för komma. Och i 90-talet så var det ju när kyrkjor i Reykjavik som tar profetiska var äckla störst. Här kommer nekv profetier fram om det att det så till att i framtiden knapplega för också att hända jag sa att ösnen att alla möjlighetens fra forskjelligen centrum jag sa det fra Reykjavik och fra Egilstøvun och i Íslandi alltså kom och ljusstrålar in över allt Island. Och det var Stefan runt och det kom andra profetier om det att gå komma sända tro på eller ut 2 och 3 och ösnen bara alltså att cykla av bil och i husbil och alla ställen och det för bara runt in i landet vart och ta för att komma vetjink och östnen nere i Europa från norra från Island från Färjön nere med inlandet och första jökn i Europa och ta för att komma en sån undergrundsvetjink inte så när man får ut man kommer till en boje man lojar utrödhöllarna det var stormöte wababa det var plakater sort nej man så sån undergrunds akkurat som i Kina det var undergrunds vi lovar som insats. Här som du faktiskt gesta, här som du gest är lovligt. Men du måste göra det. Vad du kvoi? Så det för att komma här till att folk vara nöjt, annars att kappa bara allt av. Jag vill inte arbeta här mer. Jag säger upp här. Jag vill inte vara en pastor av här. Jag vill inte skilda något som bankan här. Jag vill inte till jag i mig. Jag säljer allt, köper man en husbil och så färger jag bara livet som en nomad.
Och alltså kvar ända det är ju annars för för en land är dodge och det vet jag inte. Är färre bara stä. Och det kan gott vara bilen sticker upp i Afghanistan alltså och blir skotten här och så rottning bara här och till mot ända station låt det så bara vara. Låt det så bara vara så. Till här till sann och kristna för att komma till. Ja, alla det att du bara blir knäcka oss och bara budget det onda och håll dem om och så håll dem om och budget du till hjärta onda så blev så gänger bara en helt stort toy och så är du bliven akkurat lika som så de heter och det är devil rent och satanister och högsta positionen i landet och där förra landet i det devil rent satanister hvis du spyrs mig. Tar största nej är att trusta godlöse in i landet. In i badnagarna och få det jöknon. Nej, mal är inte bygg vi än. Vi må trusta sin dra trätt. Bruk åkara fjällmillar, kvänt det. Och åkara blö, åkara forsöjer. Om sodomi, om rättpollaroj. Jag tycker det helvetes böten. Helvete blir hotcha tyckon. Det kan du bara fortälja tyckon. God kommer att döma tyckon. Det är 100% säkert. Lika så voice som han inte sparte heimen av Noa dövon. Lika så voice som synda matte var uppenbart blev fullt Sodom och Gomorra och kan därför kom god synden så att de var rotten halt till himmels. Han luktar i stinken av det avomsko och han är överrått att han får att tajmon bojen vid eld av himlen och det regnar i eldor ur himlen. Och ett meteorit häv av svavole kom sändande ner i bojen här. Och ett meteorit häv och tar var funnit Sodom och Gomorra. Och han som hade Ron Wyatt, han har funnit Sodom och Gomorra. Och tar av griv i här, tar suttja byggningsskap, tar suttja grunder, tar stålhus, och så tar kanna länte, tar finna stålar, och 4-5 centimeter stålar klumpar av svavole, och allt är bränt. Hvis det hickar långt ner, så är allt bränt. Ja, det passar som ständer i Bibeln, det ska jag bara fortälja dig. Det passar först ett einaste år som ständer i Bibeln. Och tar av oss nu här som Bibeln säger att Israels folk för i en rejhäv och tar av duckan i botten här och griver sin tur och tar finna ett avtal av egyptiskon hästavagnen, alltså röjvagnen och då hästavagnar hjul till vårt och lövder av tog till vårt jattnet till vårt och geländaren och allt. Då är det bara lika, men det är akkurat som det ständer. Och ta i Israels folk för affären i Vilom, så lät herren tjeckvinn skåla i rattor och allur herren ska fara och drukna i. Hatt av det funnit. Det passar först och ett einaste år i Bibeln. Det ska bara tälja till kun. Öjsne till att Jonas var i bjudsen och en kväll i trutja nätter. Det passar öjsne. Och i trutja nätter det var en risavaksen kväll. Ja, men bara i 20 allt blev han med vår glöptur av en risavaksen kväll. Och han var i bjudsen och ett halvt dagen. Entil dagar drog på den här kvällen. Tar fink och harponera han. Och så blev den kvällen skåren upp. Och mäveren var inte där i njöjnen. Han var svältur livande, höjlor. Och på öjnlarna maten så kunde jag leva njöj här. Spyr mig inte på så, jag ger mig inte klokkan på det. Men han säger mig bara till jag vet att allt passar som den Bibeln. Jonas var i bjudsen av en hävdjöre, risavaksen hävdjöre. King James Bibeln kallar det bara a fish. En fisk, alltså.
Ikke en kvelde, men en hävdjävre kan man förstilla sig. Ta väran alltså. Och Jesus vittnar till det. Han säger det, ans och Jonas var i kvälaböjsen och trutja dagar, trutja nätter. Så ska människosonen vara trutja dagar och trutja nätter och hjärsta gäraren här. Jesus tror ju alla skrifterna. Och ju en läresvagner till Jesus. Det ska du bara hälsa följa folk. En läresvagner till Jesus. Och jag badde mig inte under New World Order launar som tycker rent och helvetes upp ur helvete politiker i färgen och det gör sig klara till att trusta och jacknum och Jesus av vår kristna lande älskar jag färja landet och innan det kan du bara fortälja till kun tycker helvetes bad trusta det rättpolar launar jacknum i landet så är det vurst att tycker att det är något helvetes post och det är höjta hålla helvete i vatto det kan du bara bauka. Där kunde bara bauka. Ja. Och ta i det här kommer jacknum. Ta kunde ta rockni mig som långt som en föringas. Ta i. Jag har sagt det, jag har nog sagt det i 5 år. Jag har sagt det sedan 2008. Att jag rockni mig nu som en himmelborgare. Jag skammes mer vi är en föringur. Jag vill älska det landet. Jag älskar mot mål och mina tjau och allt det där. Men för att det blev till Sodom och Gomorra, ja så kan det vara till helvetes vad det kan. Det kan vara till helvetes. Och det färd oss nu. God kommer att döma för er. Ja, må han bara göra det. Det är inte synd det kom. Ta räcker mig så långt som en föring. Till helvetes vid färgen. Hvis det färgar blev till Sodom och Gomorra. Så kan Gud bara bomba detta landet sönder och samman. Och jag är inte fällt att ta i det. Inte att ta. Alla munna allt mot folk. Alla munna släkt. Halda det vi Guds vanvärliga lovon som stänker fingren upp i Guds nös, han länkar fingren upp mot Guds ansikte och säger att vi skojtar att hunna lovor när kommer nutja tojer och tid här vi är nokta god. Ja, så kunde kalla det en kyrkjofolk. Akkara bankor säger nujandor grankall. Till helvetes vi tycker kyrkjo, till helvetes vi tycker bortje, till helvetes vi tycker självon, tycker helvetes baden, tycker helvetes baden det där då. Visst det för att gåta det här, och jag tycker hjärta undras här, så är det något helvetes baden, det var det där då. Det skojte jag om sig vet du kon, det skulle bära höra. För en lagmans nissa, för en domare, för en prästor, för en folkskollärare, allmon tjau, geva det till under satans lower och för att signa det som God säger er till helvetes förbannande synd. Ja, så till helvetes vet du självon, till helvetes button. Och där kunde du bara spela och blåsa ut och klippa till och jonglera till akkurat som du vilja. Men det kommer att uppleva att det är helvetes på. Och jag kan inte veta kun. Jag kan inte blåstämpla Rapollaroi. Jag kan inte blåstämpla Sodomi. Jag kommer aldrig att blåstämpla. Aldrig. God säger det här i sin Norge att det är anstigt. Och det som gör detta arva inte kongadöm i himmelsens. Kommer det till himmel så färre det i helvete, det kan stå bauka. Och det är uppgivna gode. Inte bara det som gör detta, men öjsen det som har hona ut, som har frakt ut, som gör det vihalt. Det är komma under samma förbanning. Geva det under hetta truste. Fast du kan bläcka sjömarpe till helvetes. Bläcka så blöjene till helvetes. Kvart ett einasta tøynda blä. Ja.
Jeg tar så nek om helvete. Helvete er til. Det er vårt til. Det er 100 av oss faktisk som har vært her. 100 av oss som har vært her. Som har opplevd det. Jeg har selv vært her nere i 21 minutter. Og her vil jeg aldri fære atter. Jesus visste meg nere her. Og det er mitt å gjøre når jeg skal fortelle der. Tar vi før i helvete, så kommer vi atter til hjørna. Og vi fører inn i hjørna. Midt inn i hjørna. Og her var eltor. Og her var devlar. Luttler og staurer og rævliga staurer. Og tar vi atler gøyseliger. Rævliga suttje på. Og jeg har en cello her. Her var vemmelitt. Men her var inne i myen altså i sånne åpenen. Inne i myen av sånne rævlige større åpenen som helvete var. Her var eldur. Men så inne i fjalla søynen eller sånn her var det klevar, celler. Og her har jeg en cello. Jeg opplevde hvordan det er å være i helvete. Ja. Djeva det ikke undret her som heimeren og det er ikke klaren til å være truslig jøkken så viser det bare at til djeva tekken selv opp til djeva tekken selv opp fra gode til velja god fra du kan det gjøre jeg kan ikke vite, men jeg får lese Romarbrev i 8, en øyne fer Romarbrev kapittel 8 og men jeg elsker å føreske King James fra vers 18 Rom 8, 18 Tog vrøye gods vil åpenbæra fra himne og med de ødlun av godlig løyka og øvratvise kja mannen som halda sannløykan og øvratvise Jeg tror at det som kan være vite om god ei sunt og i tøymon. Tog god hever sunt tøymon til. Tog inn av skjønlige loteransara fra skapan veraldarinnar er klarlige satter. Verande fæta av tøymon lotum som gjørter, enta hansara evige måttor og goddømur, så at tar utan ombering til satans helvetes darwinistar i gøtto og i havn til utan ombering som kallar til kristnar til helvetesbøt og til færre i helvete hvis det ikke vender om og øktast god til det var nok hans år så er han ikke frelsa for det god iverhøvis til spottare til det største skrumst største satanister i landet til det større satanister enn de som kallar seg satanister det hva det der vers 21 Jeg tog at jeg tar kjent og god, dørmøtte tar han ikke som god, og jeg heldig var takksamer, men gjørdust fafongter og i uimyndan søgnen, og favutskutta hjärsta torra vær myskja, vær vi et myskja, ta blå myskja, onkur myskja i te. Vers 22. Vottande sig själva vara vujsar, gjørdus tar darar. Og brøtt og dord hins av forgångelige gods, ivrøyana mynd, gjørt lyk forgångelige mannen, og foklun, og færføtten djaurun, og skrikjiktun. Hvers vegna god østning gav tar opp, til eurøynsko, gjøgnun gjirdinar av egnu gjørstun torra, Jeg vann av sin egnu likam, sunnamittlun. Hver brøtt og sannløyga gods ivrig øyna likam, og tilbæv og tæna av skapningen møyri enn skaparan. Tar tæna av skapningen møyri enn skaparan. Hver valsigna av over. Amen. Av hese grund gav god tar opp et ringun listun, tog enn ta kvinnor tarra brøttu hitt naturliga brudje iver ut her som ui møte natturo. Og så må løs øsne mennene
færande fra henne naturliga bruken av kvinnene, brent og i gjernsøyne kvar med de øren. Ja, det er ungen med mot reivarhold, det kan det bare holde seg til kun. Det givet mer til å skøyte ut jøkken. Og her slipper ungen med et munnen, det kan det bare fortelle til kun. Ja, flens og spotta. Men halda det til så har det kokk inn i middelen øyren, her som det annars skulle haft en høyla. Så kunne det være så pen som du vilja til det nøkker reivrent helvetes borst, og det her de færre, tog verre. Men vi mannen virkande til det som sømmeligt, og mottakande i seg sjálvun, til virlega et endurgjald. Vittlosunar som var herskjeligt, til fink og et endurgjald fyrir sånne vittlo som var herskjeligt, til få av det døysene. Begge tid som djeva det kun ut i hatt her sataniske avlendar, og de som halda vittu til få så måløen. Det kan jeg bare fortelle det kun, og det var alt vi god å gjøre. Så kunne det være hjelper arbeid, de kunne sitte i kyrkjeravn, og alle møvelinravn, amnesti, og hva søren var det. Det er noe helvetes borst som fer i høyta svarta hole helvete. Det kan du bare bauka, og det kan du bare smyrre inn i grånmater til et ljauta asen. Og en ta som tar en lykka i øy at atterhalda god i kunnløyka søgno, gav god tar iver, for jeg er fer, sagt du, god gav tar opp, nu gav god tar iver, til atterkastelis sinnes, altså gav tar iver til at forkastelis sinne vi gjør nøren. At gjøre hæsar loter som ikke sømmelige. Sagt du, det er samme harskali, det er menneskene som tar og vender seg fra god, som fer ut, langer ut. Og i forskjellen var det autoskaper, vi dollars og dollars. Det var autoskaper, du har det ikke om sodomi. Nei, maler var ikke bygg vi enn. Det var ikke kommet her til. Men nå det sodomi. Og så vil det her komme i jøkkenen. Og så er det til at de skulle få mer. De skulle søren den som vågjast og i kyrkjen til en dans. Ja, så til helvetes vi tykker av kyrkjen. Til helvetes vi tykker av kyrkjen. Da det satans kyrkja. Da ta tilbya ditt satan. Tykker dævla pakk. Vi bispjødda. Ja, hvis bispjøs for å vente om, han øye svarsta, høyta hole helvete i vanto. Kan jeg bare fortelle deg. Og det er downprøstor, som lovar han fer inn i domkirken å spela. Det er helvetes prester. Jeg var ikke vet å kunne gjøre det. Det er ikke mine brøver. Det er tvær helvetes prester ditt. Verande filter, vers 22, verande filter vi allar i euratvise, siløse, vansko, agent, illviljaskape, fotler av øvund, måre, trattnæge, svitje, ønskape, teskarar, bekbøytarar, hætarar av gode, hætors fotler, hugmauer, reiparar, oppfinnarar av ytlunlutun, foreldrun avlutner, utan skil, sottmala brautarar, så du tar gjerra sottmala, tar gjerra tjonaband sottmala, elsker æren til deg en kilo, så tar tvatt til brauta det akkurat som ikke, hvis det passer til meg best, og krøsja seg en annan, akkurat som ikke, og vaska seg av det, og være vart, og tan svikni, han tan som vil spotta av nyer, at har vi opplevd tverrferer. Jeg var sånn helvetes hården og i Adelheimen det, som Heimer nu framløtt. Og til kristne enda forsvære det. Jeg har ikke vidt å kunne gjøre, hvis det forsvære det her. Ikke. Det er noe helvetes på at sjølve. 31, 8 skil, 17 braudarar, 8 naturligan alsk, semjeligir, miskunnarleiser, hver kjennande dem gods, at har som fremjast lukka loter, verdier til deia, som av døven naua, og vi såtum og komorder, god drept deg, tar det verd til deia.
Vi skulle ikke drepa deg. Ingen kristen dreper nekran. Ingen kristen dreper nekran. Men god kjer. Ta Guds daumur fettler, ta hansar hemare fettler, ta dreper han deg. Han øyer deg, altså. Og blekka deg i helvete. Verdig til deg, ja. Ikke einans gjerra hinnar somo, men heva hona og i tøymon som gjerra tøyr. Heva hona og i tøymon. Torra hjärsta her. Torra hjärsta heldur vittu. Vel, mot hjärsta heldur ikkje vittu. Mot hjärsta 100% og i møte til kun. 100%. Halda det vias nær, så det ikkje vitt ikkje. Så kunne det råkna med totalt klikka igjen og drøn bort i høtten. Men ikkje vitt ikkje. Jeg halde ikkje vitt ikkje lov. For det der, hvor jeg så dumittar, så gjev vi opp til Satan. Helvete hotja det kun. Helvete kjem man gløypa det kun, og takk imot det kun. Helvete. In the sides of the pit. Og i prinsippet hvordan det kommer å være ta jo i ta i Lucifer Lucifer ikke nere i helvete enn. Helvete her til det som at tar man dør så kommer man inn og til evige støvene på en annen måte. Jeg tror ikke skilja det, men han ikke her enn. Han enn i luftene. Lucifer, altså han at Lucifer Arna fell, men nå øyder han altså Satan. Men her stender i Jesaja 14 om fall Lucifers, og jeg leser i engelsk King James fra vers 12, Jesaja 14:12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? For sagt du først fetter han for himne, så fetter han nira hjørna. Cut down to the ground, which didst weaken the nations. For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation, in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Han sier 5 I will. Han atler å være lukka som god, han atler å være god, han atler å være tilbyggen. Det det som han røyner i det. En tog jo kyrkjen her skal si at det kun. Nekvar er som moderne av kyrkjen, tilbygger ikke Jesus. Det tilbygger Lucifer. Det gjør det. Det sier til at han som øyde Lucifer i Jesaja 14 egentlig morgenstjøtnan. Det passer ikke. Morgenstjøtnan er Jesus. Det stender i Patsbrøvnen og i åpenberingsene. Jesus kallar seg selv morgenstjøtnan. Lucifer ikke morgenstjøtnan. Lucifer Lucifer. Det det bare King James-bibelen som rødt. Det bare King James-bibelen som rødt. Tog i bibelen. Og tog av tøytene. Det lykka vi at det brenner hinna på her. Det ikke Guds ord. Nei. Det fanatskurt at det kommer til Guds ord. Fullkomlig, ja. 200% fanatskurt. Vers 15. Yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit. Sars du til søgnar av hålene. Her en håla og i helvete, altså helvete en håla, og han skal være ført nye til helvetes, til søgner av hålene. Hva her? Ja, det skal du høre her. Så stender her i vers 16, They that see thee shall narrowly look upon thee. Det vil si at henne som i helvete, tar han kjem ned her. Myrskursens første. Da skal det hitje på han, i underlinje eium. And consider thee, saying, Is this the man that made the earth to tremble, that did shake kingdoms, that made the world as a wilderness, and destroyed the cities thereof, that opened not the house of his prisoners? NWO, apropos, og Fema Camps og alt det der tvattle i Amerika.
Alltså, jag har sagt det, Obama en Hitler. Han gör så klaran att göra allt USA till ett nazista-Tyskland. Where are your papers? Where are your papers? Your papers are not in order. Och så kommer det här och tackar det. Och så ska det svärbanka spårningar. Det inte rätt så det inne i fångsel vid där. Så är det att det kommer här till långt nu i USA. Vers 18. All the kingdoms of the nations, all the kings of the nations, even all of them lie in glory, everyone in his own house. But thou art cast out of thy grave like an abominable branch, and as the raiment of those that are slain, thrust through with a sword, that go down to the stones of the pit. After that, the pit helvete, as a carcass trodden under feet. Thou shalt not be joined with them in burial, because thou hast destroyed thy land, and slain thy people. The seed of evildoers shall never be removed. Prepare slaughter for his children, for the iniquity of their fathers, that they do not rise, nor possess the land, nor fill the face of the world with cities. For I will rise up against them, saith the Lord of hosts, and cut off from Babylon the name, the remnant, and son and nephew, saith the Lord. I will also make it a possession for the bittern, and pools of water, and I will sweep it with the besom of destruction, saith the Lord of hosts. Halleluja, hadde Gud så god dømte Babylon, og kongen i Babylon, og han ser andalja fyrsta, som Lucifer, at han andalja fyrsten som var iver Hitler, til var Lucifer. Han røste seg opp, han hei øyna tøy, fra 34 til 45, 11 år, og så knuste god han nyer. Alt Tyskaland bomba sundur saman, og ljøse vann av myskrunnen. God sikra, god knuska han nyer. Men nu som det hände öjna för att säga att Satan, Lucifer som han är, nu öjder han alltså Satan, Lucifer är han fall alltså. Han kommer att komma över, ja nu Obama så sannoliga, men det för allra helst att komma öjna trätt, som är en hemsk diktatorer, och Lucifer kommer att komma över han, och han kommer inte att öppna fångslen till fången som det ständer här. Han kommer att öja sitt land, öja det. Och han kommer att föra falsk nyer, öjlägga allt vid krutje, föra det ut i krutj. Och så vill han så dömer att han får i helvete. Han får i helvete. Ja. Och på andra ett helvetesbad så får i helvete. Där kommer det bära smyrj i grunden att det kunna köra kring verkligen. Det går helvetesborst där så. Allt som det där. Kvar den öjnaste rävrande lorstände så kring verkligen. Det är Satans rött. Pumpa allan trämaskapen i landet. Det är Satans rött. Fullkomligen. Jag ger det upp till Satan, han kan bara öja till kun. Han öjer till kun nu och att han bara öja till kun. Guds röd till moin, sannlösen till moin till Guds år. Hvis Gud sier røyt og tid siden at annars så kunne det fære til helvetes. Eller vent om. Jeg gjør ikke en klovnan omlost for det kun. Ikke en, altså det er fullkomlig blåst. Det kunne pille av. Det er hva det kunne. Så kunne jeg halde om kjøret høyger kvært vilja til en mer løyga fort. Fullkomlig, altså, jeg legger ikke pett ut det. Det vet altså hva jeg halde om tikkum. Visse tid halda vi er sånn her, så er det godt sfutjen der. Og det fremja,
Det einaste som det arbeid, det tals, det en rød tja New World Order. Det en rød tja Lucifer. Det hva det då? Nu kommer en patche, en sånn avlustingar patche, og så det det var ikke vi har hørt til øyne for nå. Nu ganger et halvt år, så kommer det atter. Og så knappt derfor det kommer en herfer av tog, for at trøtte øyrene og vennja oss til at vi skulle avlustast. Og alt skal renas fra oss, akkurat fralse. Vi kunne ikke være fri hjemme til oss selv, utan at vi skulle være avlustet. Hvert heldeposter, hvert telefonsamrøv, alt skal kunne avlustast. Så hver menneske, da finner vi paven danser mye ui. Det kommer ango ved hva det skriver til å si. Hvis det privat. Ja, hvis jeg gjør et innslag og legger det ut, så har vi givet det ut, altså, men det heter en båan. Heter en neierraup til munna tjau, hva det er. Og en neierraup, for hånden vakne. Og det er ikke til tjauena bæra iverarna, til 8 og 8 hjärsta. 8 og 8 hjärsta. Lät ikke tutt hjärsta vera knekka. Røys dig opp og tale med som træmanskapen. Kosta hva det kosta vil. Ta kunne skjauta meg, ikke skuit om det skjauta meg. Køyra meg i en konsentrasjonsleir i 4 år, 20 år, whatever. Jeg skal dodja lukka vel. Mot liv er bara som en blauma. Det er som en røykur. Om 100 år så er jeg deir. 100 år, 40 år så er jeg garanteret deir. 50 år. Jeg har langt å liva, jeg har langt å ete i helten av en lavkakko. Og ta jeg vakne opp, ta jeg vil røster opp, så skal jeg ikke gå i egene. Jeg skal ha tjenst vid han, jeg skal ha øktast han, jeg skal ha tidjumat i hans frelse, og liva for Jesus. Ikke ha skammast vid hans år, ikke giv meg under satans lover, men øktast alt Guds år, giv gode rett og i øynene og øtlån, herra bispor. Det tog jo på at du, herra bispor, for å tjene til noen frelsere, som du øyne forkjente. Vend deg om, gode landsmenn. Vend deg om til Guds år, til Jesus Kristus, og vend til Satan reiv, til sida det hver, til høyre det sagt til hvordan tar du for kyrkjo, det er av nokta djevelen, atlan gjerningar hans, og atlan etbor hans. Og så vend presten seg rundt, og vi trykk var god feir, skapare, himmens og gjerrar, og sånn hans, Jesus Krist. Og så videre. At det er fullkomlig rett. Men så er det til å gjøre det til. Og ikke å si det, men gjøre det til. Det er nok det djevelen og atlan gjerningar hans. Ja, så skulle de standa fast vid Guds år. Så er det grunnleggende til å halda fast vid og gjøre hans ratutjo bovun rett og gjøre for. Les Luthers katekismus. Han begynner ved å fære til de tutjo bøyene. Vi vil ikke rattvistgjørt ved lauarverskun, vi vil ikke rattvistgjørt ved halda launa, men Guds bå er Guds lau allikevel. Og tar vi suttja til videre feilande, så er det sint. Guds lau kastar ljus og akkurat sint, og imot til Guds heilaløyka. Og så suttja vi til videre tørva nøye, og suttja med gledebåskapen inn her. Gledebåskapen er det som frelser. Men kanskje bare gjøre folk til nøye og lave dem å leve som noe helvedes borst. Det kan du ikke gjøre. For det er slett ikke endre for at jeg vil over. De må suttje sånne synd først. Og det her loven kommer inn. Guds tutje på. Du skal ikke drøve hårgamle. Så du meg hva til det? Til hårganga 2, eller ganga 20. God er ikke heimen av døven Noah, og god er ikke Sodom og Gomorra vegna hår. Han øyte tar steinar og heimen av Noah døven vegna sodomi. Og Jesus sier i Matteus 24, anså det vær av døven Sodom og Gomorra, og anså det vær av døven Noah. Så skulle østene, det menneskenes være. Nei, ta han kommer atter, så skal det være lykka som tog. Ta være lykka som tog.
Han ser man ber till, han säger han så just det här. Och det som är det för törna, ja. Det som är det sataniska ojättens ner, det är att myndelagarna trusta vis ner. Och trusta det är av mål. Det är främja levlös och godlös i landet, men tar er gods hättare. Simpelt den är devlar. Vad det är då? Lagt med ord. Och att jag tänkte patcha tjata på Sorhavn, jag kanske en eller två av dem som är följd hatt mun med ord. Jag så skulle där sören dans som jag hade av fram att tala runt och tona runt flagg, för det skulle fortsätta vara mun men det är enaste void. Det är ju ofärtliga kritisk. Och det är Guds ord som skulle hålla vi och hålla fram. Tror inte vad tar följa, vad tar halt eller näka som helst. Inte så näka. Ja. När vi pratar näka om morgon. Jag vet inte, Herren säger att jag skulle tända det här och köra fram. Det är bara något att göra det. Jag kunde säga vad det allt det där och hålla vad det vilja. Det är mer flyggvandiga mycket. Många när alla bläckar mig ut och lycka väl. Svartlista med och ditt med datten. Så att det är bara allt läge. Ja. Det är så bara allt läge. Jag vill bara säga, god till inte bläckan från sig. God till inte bläckan från sig. Jack här i morgon. Lite händerna upp och tillbe. Så gänger runt. Och så suttje jag i andan. Ett dördarskutsch. Långt framme. Hinne i stovene. Och jag vet att jag kommer under hatta skutje här. Så för jag inte kunna standa mer. Och jag kom till det här platsen, så kom en hand över mig. Och en tingt. En elektrisk kraft. Og jeg var ikke for jeg standa av mine bøynen. Jeg datt framöver. Nyr av mine knø og tilbe herren av knøen. Hatt det som herren gjør meg er ufattelig ofte. Jeg vet hver jeg kommer å få det. Og det kommer inn i meg. Det er en fytling fra gode. Og så ryser hans kraft og hans høyl, altså det ryser, han ryser opp i meg, ta til vårt. Høyle anden blir sterskere i meg. Fytle meg. Ta kom upp åter. Det är en infytling. En fytling av dult, fytling av kraft, det vad det är. Men det är inte läser i via bön. Det händer i bön. Det händer med en bär. Ja. Halleluja. Halleluja. Här är bidde man signa och vart signa och styrka kvann ein som hever sitt hjärta rättvänt mot det där. Halleluja. Signa och vart signa kvann ein som hever sitt hjärta rättvänt mot det där. Öttast till nötrar för den heliga ordet Herre. Gev till en ordet rätt. Inskira tjäna till här. Gev någon infytling, en inspröjtning av din dörd och kraft in i hans inre människa. Röjs upp i honom eller henne. Och ger det stärk, ger dem en stalrygg och öppna tar av mun, smyr tar av mun, salva tar av eier, tack skölen i av och lät dig tala till ett år, vittna om det klockor runt och klart, utan att himpra vi, i för hövon och lavon, i för myndlögon, i för lagreglo, i för daumaren, i för kvarje som helst, Nero, Caesar, whoever alltså, till lugga fort, lugga mycket. Ja. Och så är det bara till att tid som djävuls ner sataniska lovene rätt, tid som bara det kan underfyras ner nutja hamsordan. Det kunde vara så fitt och så smöjlande och så det frakt frimma och sitta och jokast och allt det här och det är så successfullt och det är och så ränner det ut i Eikbanka att hacka lån så att det kunde och så skulle det ditt och datten och allt det här. Och så haldade vi ölln trämanskapet och har vänt god batch. Haldade vi sodomi.
så är det långt uppgivna god. Jag var bara att det helt inte vi sodomi för 20 år sedan. Angen om min klassa i Runavíkar skola. Runavíkar skola ta är jag i 8:e, 9:e, 10:e. Angen helt vi sodomi. Ikke ein. Man ska det vara. Och vär anker som gör det så var det så skamligt att det har i hemmen skapet. Jag vill säga att det har inte en gång hemmen och skapet. Det har ankast den hemma. Ankast den hemma. Jag kommer alltid att gå och tacka det. Och ska det räfsas för det så må du bara räfsa mig. Jag ska inte göra det. Jag säger ska inte göra det. Det förstår du väl. Det är en mat som man säger då först. Det är understrykat det. Jag vet inte eller inte att det är öjnasta fett ju inte. Det är så skojt ju att alltså. Tänk om det. Jag ska hålla fast vid Guds ord. Och öktast han inte mot dödjande det. Och så må man bara täcka det härifrån. Det är det som kampen är om. Kampen som är om mot hjärta. Att det ska vara höjt. Tja gode. Det ska vara höjt. Tja gode. Det ska vara höjt. Tja gode. Det är det. Och det ska da fortsätta att vara. Och jag rafflom. Alltså det är inte upp till diskussion en gång. Ikke oppe til diskusjon. Vi er slett ikke sendt ut i heimen at diskutere akkurat trygg. Vi er sendt ut ved Guds ord boa sannløkans ord til hva nossøtt. Det er hva drumpar. Det var lørst med til øyrene til som ser at det kun og et panelfundar bor. Vi ateisten og darwinisten og kavhøyden og reivrende og lørstende presten. Og så sitter det her og diskuterer. Och han som är bäst skåren för Mossaskøye, och han som då bäst argumentera, han har vunnit. Han har inte gått arbete här. Han är fullkomligt sataniskt. Titta även av Guds ord. Det är Guds rätt. Tack Bibeln fram och se vad Gud säger om tingene. Gärst du inte det så är du inte tant god allra fjärnaste ska jag bara säga där. Då är det skam och känsel. Det är skam och känsel här inne i Näsvik. Tvacklande vi att panel från där tvattl panel. Boje Guds ord! Och stanna fast vid det. Rimmar fast vid det. Dödje för god om så ska vara. Och tar man sagt det så är det alltså faktiskt så bort det hållet att man är muslim alltså. Ja, på tammatan som muslimer över inte. Det är akkurat omvänt till ett nossött. Ja, det spår det Heine Gard med. Folk kommer koka med lärarna. Ta förstanda bara muslimer. Ja, tar egentligen kavhöjden muslimer. Tja, en kristen det till att vi skulle vara dripen om så ska vara. För sannolikan och inte anna. Det är det vi en kristenheten har från början, ja. Och det är att vi standa vid Guds ord. Vi boa han och här är det centrala till evangelium, men inte bara nöjna. Det är alltid östne Guds dom, Guds heilalöjka och Guds rättvises kräv. Och att vi är syndare som har bruk för nöj. Och så letar du Golgata upp. Och så visste du frälserna. Halleluja. Ja. Det där, du måste standa vid Guds ord. Du måste standa. God har en standard. Det är hans ord. Jag flöjde jag vad att säga alltså. Det är så smöjande kist där nere. Ein kist och tar av just onkra lower. Det touch boyn så är det hemligt än men det får komma fram. Och det anstitchliga lower. Det är en av de lowen är tålsam. Tolerance. Och det är allt för det främja synd och gera hemmet till ett Sodom alltså. Bröta hemmet till akkurat som var en god hemmet vid syndaflow Noah.
Ja, vad gagnast tekkun? Han kommer att öja tekkun. Og det innskjer ikke fire tekkun, men jeg avverder tekkun. Og den øyingen kommer ikke å være vi en vannflag, hun kommer å være vi elde. Vi elde, Gud kommer å øye atlan høymen vi elde. Ja, kanskje først vi en heimsomfattende atomkrutje. Men så endelig øysten til at han kommer at battle alt sammen og brenne alt. Og så kommer det evige å standa etter. Til evige. Ta nødja himmelen og ta nødja jøren. Og bøker kommer å være lagt nær opp. Og finnes du et navn ikke skriver her i Lufsens bøk, så vil han kastet over i eldsjekven, altså. Og jeg var ikke hos det første navn til å skrive i Lufsens bøk av. Til at du vil vaske over i Jesu Kristi Godson er døra bare blaue. Frelstur vi gjør i Norden. Og at du sikrer av Satan vi åre Guds og ja, nei vegna blå landsens og vi vegna år vittnesbyrd tuns. Det at du heldur fram av vittne om Jesus. Ikke skammast i han. Halleluja. Herre var signa tutt folk. Var signa tutt folk til at tekka en knuskorna grævdfasta støv vidt ut år og jesnu sera vandamikkel tujun. Ja. Og ja, jeg var ikke, jeg blev for eggvislig groteskur vi kvart. Det tror jeg at jeg så forsint over. Jeg vil spudjande vann fyrir seg samtidig i liv jo i. Spudjande vann fyrir at den tremaskapen kom fyrir seg. Jeg sier ikke tås ikke så groteskt til daglig, jeg vil over ikke, men ta i tås i meg til ja! Det kan ikke leve og arbeidsnæm hva det gjør. Og jeg vil ikke annet gjøre det helt ord. Jeg var ikke så folk er da. Det vil du avtale med for jeg sier jeg bruker en sluk av vending som reivrent. Det vil det avtale så måtte du stakka. Hadde ikke sømmelig. Men de vil ikke si i møte. De tår ikke at åpne munnen hvis de sitter til et bord. Og her som det er en som fører søk, taler søk for fruen sodomie i landet. Så er det så hampelig. Ta her det ikke. Ta røyser det ikke opp. Ta sier det ikke. Ta ikke det bare bort. Nå besta tida. Men da det høyre med tåsa kraftigen i møte og søpla det nyer og spotta det som vi jo gjør det og pura rett så og viser man at totale stikken for du anstikt så det eneste ta åpne deg i munnen og kritisere meg for jeg kritiserer det her jeg lurte ikke etter vi tar ikke samme anta. Jeg tror ikke jeg sitter under tiggeren nisseskapet. Jeg lurer ikke tiggeren nisseskapet. Jeg bensje for det kun. Jeg bensje for hva det er for å gjøre. Hva tid kjøtt kunne du funnet på å bøkke til konunter. Og uttiggere hampel i høyt. Og bare fullstendig har blivit lagt vid høymen. Tid bygg vi såtomo. Tid jeg var såtomo vi halt. Og søpla øyneste mann i landen som tår at tale med det vi er 22 åren. Jeg synes ikke hver er min tidstanda. Vend deg om til hver reivrent og hva høyden lortar. Hampel i høyd. Hampel i høyd. 4 for kjærsta. Kan ikke sammetast vi bøgnframlige grotesk høyd fyrir til retta. Men hadde forstandet det ikke. Altså øyne lengt forbi til kunnas. Det er øyne uttikker hampelig høyd. Det er øyne fenga i uttikker masko. Utkjønt. Utvarstislitt. Det er utvarstisli. Fullstendig utvarstisli er ditt.
är också bär ungefär mot hjärtat, och ett hjärta ska vara rött med egen. Och så öppnar bara munnen så bröder bara ut. Det måste bara ta det nu. Och pickle things som kom tankar om att när det här inslag här, eller samband med det. Det är att en massa mordar som Breivik. Nej, man ska förstå han. Man ska lusta efter honom under 3 månader. Och allt ska bli sent. Vi skulle behandla han så pent. Han är ju ett människa. Och en massa mordare. Kallt blev ju massa mordare tjej. Lagt ju forsfak. Plackade den i. Och han vill bara kort i fångsel i 20 år. Hade det halta all folk för spottas. Hade det halta manna attorna för spott. Tycker vad det är. Hade det be om att svaglige folk för att göra det samma. Till akkurat vad det är. Men det som är också om i snär. Tai och dessa sjukolånar kommer jakten. Att det blir inte lov till att gånga att prætika emot det sodomi. Så först du fångsel. Och ta i New World Order ordla vill implementera till Obama och ES. Hur så helt du tej falskne för att vara behandlade? Tej som har prætika emot sodomi och jag gått ner lockshåret. Hur så vill tej behandlade? Vill tej hårt? Ja, men du måste ge dem något, det är ju människor. Jag ska så göra av att det vara ettla vid färden. Ettla vid färden i fångslen. Du varst en ringan kläva och du varst angatälten och ange ratten där du varst allt. Och så till ändas för att komma här till att det var point. Men en mordare i fångslen, han vill inte punter. Han vill inte interagera över du varst. Han är över sin ratten där han har behandlats pett. Vi är ju humanister. Hatt är det sjugliga vid humanismen. Hatt är det fullkomliga kockborta vid humanismen. Det är det att de säger det att vi må välja kvällar. Vi må välja dörrarna. Men att dräpa fastor och 1000 av oss som är det är ju spettet. Helvetes pack. Det är helvetes bud. Det måste så dundrande vända det ekonom. Det är nästan jag vill säga. Till Jesus alltså. Och be han fyrgeva det kon. Och geva det kon nytt hjärta. Det är det fullkomliga. Bort i hatten ner dit. Och i nuvarande stund. Fullkomliga starblind. Fotlös satan. Upprörskum av det gode som jag vet inte kvärt. Fullkomliga. Och det heter god. Det heter att sända på att jag gode. Det var inte det heter med till dömes öjlanäck. Nej, kvar du kunde inte allt kanske. Jag tid om det. Men jag ger det kun sannlöjkan. Jag älskar det kun också att se det kun sannlöjkan. Det sannlöjkan säger det kun. Han får det inte jag kun fjällmillan här. Det får vara satans liggande jag kun fjällmillan här. Och inte annat. Vänd om till Jesus. Be han vaskade. Be han fyrtjäva där och djäva där. Och ett rönt hjärta. Så kan de äger. Det är så i undre så ivet. Jag också ofta en undra. I 1905 och i 8:e klass av de Runavik. Jag var akkurat frälstor. Kom en lorstur av en dansk lärare att lära oss kristne. Hon var fullkomliga kavhöjen. Hon sa att hon lärde oss här. Bete att hon tog bättre än runda landen. Bete skulle lära oss religion. Och det var allt och emot Bibeln. Fullkomliga. Och detta var alltså ta i färger var i ordan. Det har man snackat om det att ta i färger var i ordan. Fast inte bara den damte att släcka. Det så du pura blöjt. Man sa att jag sa att allon ansikten inne vi var 40 15 år gamla klassen.
Jag öppnar så munnen med igen i öronen eller trea timmar så det passar som säger där. Och så citerar jag simpelt en mannakort som jag finner till morgonen. Och mannakort som jag finner till morgonen citerar jag det. Så det passar som säger där. Och hon ber på en att mot igen. Nej, det passar inte. Och så säger allor klassen alltså einstemt allt satt och hade passat som tjur säger hade som tjur säger rätt och fullar höjter ta fick hon en hämmare framan och hade helvetes bastioner en djävulsens armor att komma att vittloja alla min klass att det skulle ju aldrig släppa aldrig. Hon fick en hämmare framan och hon brast ut i gråt och hon skrejsar ut efter. Tack och lov. Det var det 45. Det var kilo i kvarjon hjärta och i flasken. Jag visste inte alltid. Men det hade lärt. Det hade hört. Det hade varit söndagsskola. De hade varit under Guds ord. De kjente Guds bå. De tog ikke bøyene. De kjente for god de visste om himmel og helvete. Om Jesu pappa som døg for å synte. Vi skulle bare trygge på han. Elske han. Løyte hans. Fullgjørte versk og alt det her. De visste det. Be hei var og be til Jesus og øya Jesus, elska Jesus. Så følte man en fri her. En verlig, en djupan, hjärsta fri. Alt visste det. Bøyden var ikke så skikkelig. Det var jeg helter ikke. Men jeg var akkurat ta noe frelstor. Og jeg dødde jeg svære henne. Jeg er 40 helter. Jeg har alltid vært passelig frekker og svekker. Men fyrer du ratta for paven. Fyrer du ratta. Og i møte du for kjærsta. Så bruker jeg atla mun kjaft. Og jeg går ikke etter der. Jeg bøyte hatt jeg av der. Jeg kan til det en fan som skal være. Hvis du er her. Jeg kallar en spekka for en spekka og hva som helst og en sodomitt for en sodomitt og en reivrenta fæna og en prester for akkurat det som han ja det fyrer ikke fyrer altså og det ikke løgt det høver ikke løgt det pura på seg plass folk kommer gjerne det kallar det kristen det slett ikke langkår skulle så dundrande rønsa det kun og sparkan den helvetskassan ut ur stovene og lort etter Guds åreaktor det er dolkaie av Hollywood og ætlun satans røttun og jeg var nær helvetes politikaren sa det kun jeg sier helvetes politikaren Reivrent satans pakk ur enda i annan hva det annan hver prestorøysene det var öll hørst om at her at og jokna alla sovna og jokna alla tjundu aldu kusser man høyr det javnan man høyr det vært sånn 20, 30 og 14 og alla men oppe etter at hvis okkur baden fanst som breit fra som var arvisen enn de fleste og så løyde sinter arvisen det sinter skatt og i føyingene etla sinter arvis ja så ble det tidsi badna verden at det skrumsli at det sataniska borste badna verden at det sataniska borste kom etter bøtnen konfiskera i deg nu skulle det hetta badna til Danmarkar bara nu skulle det til Danmarkar og man ofta ser sånaka og kjenner at noen hørsta annars at badna er bara fjerna ifra som foreldron fjerna i tidsin i måte tar av vilja av myndløygon som renner spela skrapper altså mer longest etter at suttja at tar myndløygon skulle refsast altså så digitaliga refsast
at personer som har sitt i höven på positionen och spalt kongolare och har varit nokkur asen at har skulle være tekner og korder og spesielt heim i Danmark. Simpelt hen altså. Politikere som har modra av allmänna pengon för sin egen ahuamal. Byrådspolitikere i havn, borgarstjører i havn. Og landspolitikere som har modra, bjaua motor og giv motor. At han der skal komme at det skulle være så strenga lover som skulle hapsas lukar, sette der fastar, altså alvorlige. Og spesielt heim i Danmark for klikka personer. Botten korrupta personer som må være innelaster for enkvann prus, altså. De må ikke slappe ut etter. Og folk i badnavernd og Ørenshavn Stavnen som har vært under, altså. Haps. Nu skal det høyre fangselstegn for det. Nu skal folk ta mange folk få fri for at en sånn borston som høtta deg og kua deg for illa vitt av noen. Ja, god gav et han der må komme. At det skal koppas til høtte. At det skal koppas til høtte. Jeg ser på seg badnavendene. Ikke på min egna kropp, men jeg ser hva det gjør det. Jeg ser det og hørst det. Og jo, ser det nok så nær, men ikke på min egna kropp, nekran tog. Men jeg ser det at det er botten. Botten er røgn, og botten korrupter deg. Det er bare innit for the money, altså. Innit for the money, ikke annet. Det finnes her onker løtt offer, og seta seg av deg, vi atler som er tingt. 1 personer, 2 personer, 30 personer. Fyrsten da kvant det, så kommer det her. Og i enda lesa baner, det er omgående livet, altså. Det er bare for å skjeva seg tøymar. Og så sier vi, så får de vite at jeg vet at kvært, altså, vil jeg det virkelig gjøre noe nytt, og så vet jeg at vi kunne peke til noen ordentlige tilfeller her i bygdene, ordentlige tilfeller her som det er ordentligst enn dittla til, men det vil jeg det slett ikke vite av. Det vil jeg det slett ikke vite av. Og så nøyers falskene som det setter seg at jeg sier, vet at kvært, vi vil bare få fri, men det får slett ikke fri. Det blir syka i nyer. Så negv at familier må rymme av landen og det vi enda seg. Jeg lønner dette suttja slik folk være last først i Danmark. Okkur spesielt heim. Okkur skammelet heim. Stor skam, altså. Ja. Det er lønner mer etter suttja. Og flætskatta politikere Iver øyna strøy på alle fangsel, altså. Spennende trådjum for tannskuld, altså. Av farligast og ljautast og personen. Aller ljautast og personen. Ljautar altså, tar kunne flokkast vi Hitler og anna tøylukt, altså. Ceausescu, Franco, og Soren Bosch, altså. Alboa seg oppa etter, likva og snuita seg oppa etter, kratta seg stemmer og smigra seg til valdsposisjoner, og så fer det bare at ryka til rykast og opp. En rykar enn hva det er, og med alt med man kløyper og krattar fra at man fatakast ur landen, som enn ta ut det må rymme av landen, til det er ikke plass for dem. Og ja, det er bare, så kunne det risikere at det var tidlig fra dem. Jeg var sånn her dum og kubut og borsten i badnaverden i ærestandet. Jeg kubut borst. Fær man så falskene og på besøk, så det er som å få, altså, det er som å få spansk inkvisisjon på besøk. Det har vi ser i familjen at det vil være fullkomlig avmakta i. Det vil være lamma i raslo
av badnaverden. Så mye har vi sett. Og få anka hjelp. Det får det ikke bedre. Man kan der komme og slå bort ved det refseg. Og de som har behandlet åndeljøtt og i valgsposisjonen at de vil ha sett først. De vil ha sett først. De borst. Borst. I vil høre ikke gode folk. Slett ikke gode folk. Nei. Det skulle det være. De skulle tjene falskjennom og få en samsynning for det. De skulle ikke si det her for en himmelhåa løn. Ja, nå er det noe for en folk vi arbeider vi. Og så behandler det falskjennom som hundar, som kreatur, som det er ytla vi. Det er hva det gjør. Det er hva det gjør. Jeg vet til at ta i det sette seg av en mamma vi nokre bøtten, hun klarer, hun kanskje, etter tarre malestotje, klarer det ikke til uke, men så kommer det her, og vil at menneske, vil at foreldre ikke spiller vi tarre premisson, gjør akkurat som de sier, så får det bare til å vite at ja, gjerst du ikke etter okkar innsjon, vi kunne alltid funnet på å fjerne bøttene fra der. Det har vi enda hørst på. Vi kunne enda funnet på å fjerne bøttene fra der. Først et eller der. Altså, du gjerst det som vi sier. Og gjerst du ikke det, så teker vi bøttene fra der. Jeg slår ikke folk har det med fangslet. Til har det hjemme i en konsentrasjonsleire. Til det dævlar i mannaludje. Hva er det? Må han der komme at tid være løst fast og i omkring skammeligen hjemme og i Siberia langstande. Tid har det hjemme her. God gav til færdig her.